Jag kommer nog från Finland, men jag pratar svenska! Nej, alltså det är så att jag är finlandssvensk, så jag är faktiskt, mitt modersmål är svenska, men det är sådär som han eller Mark Levengood på TV pratar, så vi pratar lite sådär konstigt. Men det får duga ikväll! Jajamän! Och dessutom så har jag ju flyttat till Sverige! Ja, jag ska berätta lite mer om det senare. Jag har faktiskt flyttat för 4 månader sedan till Stockholm. Jag ska berätta varför. Stockholm? Var det fel? Nej! Men det får också duga mitt land, där de tycker att jag är lite dum när jag flyttar till Sverige från Finland, men... Nej! Men var jag ganska snäll mot Finland nu i alla fall, jag spelar i Finlandia för er. Vår värsta fiende är ishockey. Jajamän. Men nu kommer den här Isa Slalabaj som jag pratade om tidigare, så nu blir det igen lite rockigare, så nu ska vi byta fiol igen. Det blir så småningom rockigare, så ska vi sätta på. Okej. Vänta på det. För att jag hade fått min hemsida, den här lindabrava.net, så via den så hade jag fått e-mail av, för där finns en adress som man kan skriva till mig. Och då hade jag fått av någon... Vadå? Nej, men i alla fall så hade jag fått, men jag skickade nog tillbaks till allesammans liksom, hälsningar sen att jag är jätteglad att jag får komma hit i kö, så jag vet inte vem som har fått det och vem som inte har fått det, men... Du har fått det! Okej. Det var trevligt att veta. Hon finska mästerskapet för ett år sedan efter att hon hade dansat bara, tror jag, någon månad eller någonting sånt. Så att hon är ganska begåvad hon. Så nu får ni se ett fint uppträdande av henne. Och jag kommer sätta tillbaka.
häftigare. Det är riktigt roligt att jag har flyttat till Sverige. Ja, ja. Vi ses lite. Yeah.